för cookie-nolla här. Om till en liten video. Tappa alla cookies. Det är en intro. Cringe. Det är lite av en tyst video. Får se, jag vet inte om den här kommer komma ut. Men lite av en tyst video. Får se ifall ny editing-grej är bra. iMovie, jag kanske kommer tillbaka igen. Men jag har också sett för att säga att jag kommer börja spela på YouTube igen. Hej då Twitch. YouTube är box. Just nu gör jag inget speciellt. Ser ut något. Så hopp, det var typ bara det jag vill säga. Jag kommer på YouTube och det här är inte en studie. Vad som är men det kommer se ut till den. Men det kommer ut. Jag vet inte. Ha det bra. Vi ses vi. Hej!